Dennis, du har precis skrivit på ett avtal till 2023. Vad är det som går runt i huvudet just nu? Nej, att jag är nöjd och stolt över att ha skrivit på ytterligare 2 år på mitt kontrakt. Nej, men nöjd. Är det här en process som har pågått länge? Det har pågått i någon månad nu, så det har ändå varit en stund, men det har inte varit en så stor påfrestning på mig, utan det är folk runt omkring mig som har skött det bra så jag kunde tänka på fotbollen. Mm. Fick du många lyckoönskningar igår eller? Ja, det blev en del. Det blev en del, så det var värmande. Var det några tveksamheter när du skulle förlänga eller kändes det givet? Nej, men det var väl mitt mål egentligen från början, att få till den här förlängningen. Sen ska ju såklart alla parametrar stämma både för mig och för klubben, men jag trivs bra de 2 år jag varit här redan. Så det var målet och det var skönt att det gick i hand. Jag tycker att när jag kom in, laget trivs jättebra med tränarna. Allt runt omkring nu också har suttit på plats med allt vad det är med att flytta till ny stad och allt som kommer med det. Känner mig liksom att allt är på plats, så nej, det är skönt. Jag tycker det har gått ganska bra. Jag tycker jag har tagit steg framåt i min utveckling och tycker jag får ut mycket av mina kvaliteter mer på match nu än vad jag fått tidigare. Så nej, personligen tycker jag ändå det har gått bra. Ett riktigt krigarmål där mot AIK. Ja, exakt. Nej, men som jag sagt tidigare, att det speglar en ny spelstil ganska mycket. Men just det, när jag fullföljde pressen där och sen lyckades vinna boll och få in målet. Mitt första mål i alla fall mot ett allsvenskt motstånd. Så nej, det var skönt. Du hade även en skärmtryckare på Sebastian Larsson där. Sa ni något spännande mellan varandra? Nej, jag vet inte. Det var väl lite käbbel där, men det var inget speciellt. Som sagt, det tillhör min spelstil lite och sen spelar det ingen roll vem jag möter. Utan det kan man fortsätta med det oavsett. Den här konkurrensen som är på mittfältet, det är ju mycket snack om det med Mårtensson, Gerzic, Walker. Hur ser du på allt det där? Som vanligt egentligen. Att det är konkurrenssituation och det gäller att visa att man är bäst för att få spela. Och att det är ingenting nytt alls, utan att jag skulle inte gått till ÖSK om jag inte hade klarat av att konkurrera om en plats liksom. Så det är som det alltid har varit. Vad känner du att du behöver utveckla nu av de här åren? Det är väl många delar som jag behöver ta steg i. Nu kortsiktigt så jobbar jag mycket med att kunna både ha min aggressivitet och min speed och använda den, men även att styra tempot lite mer själv och dra upp och ner på tempot och inte bara gå i högvarv hela tiden. Så det är väl mycket det jag jobbar på nu. Det är målet att bli fotbollsproffs i toppligan liksom. Så det är klart att det finns större mål. Sen gäller det att arbeta där man är så att man väl kommer dit, men nej, det är målet. Vad ser du mest fram emot nu den här säsongen och de kommande åren? Men det är väl att fortsätta utvecklas nu i ÖSK och kunna göra bra prestationer så att laget går bra. Och att ta steg för steg och både med laget och jag individuellt. Så det är väl det jag ser fram emot.